Vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig och prisar dig för den här stunden. Tack att vi får vara samlade här inför ditt ansikte. I din närvaro, Herre. Här trivs vi, Herre. Här vill vi vara. Vi älskar att vara i din närhet, Herre, inför ditt ansikte. Och vi tackar dig för att du är här för att tala till oss idag, Herre. Och vi ber att du ska göra det, Herre. Vi ber, helig ande, att du ska öppna varje hjärta, Herre, som längtar efter ett tilltal ifrån dig, Herre. Ett vidrörande från dig, Herre. Jag har ett ord rakt in i sin situation, Herre Jesus. Är det någon som har bett om, Herre? Och jag ber, Herre, att du ska förmedla detta idag, Herre. I Jesu namn. Vi tackar dig och vi prisar dig. Helige ande, vi räknar med dig. Vi välkomnar dig, helige ande. Vi välkomnar dig att verka i denna lokal just nu, på denna plats, Herre Jesus. I Jesu namn, vi välkomnar dig, helige ande. Vi välkomnar dig, du Guds eld, att komma ner över oss och tända våra hjärtan på nytt och fylla oss igen. Helige ande, du som är vår tröstare, vår vän, vi välkomnar dig. Du som är trons ande, vishetens och uppenbarelsens ande, den helige ande, vi välkomnar dig. Kom med din kraft och din närvaro och gör ditt verk mitt ibland oss idag, vi ber. Och jag ber dig, helige ande, om kraft att förkunna det som jag tror att du har lagt på mitt hjärta för den här dagen, Herre. I Jesu namn. Och allt folket sa ett kraftfullt. Amen. Varsågoda och sitt. Det är gott att se er. Det var ju lite skönt ändå med regn idag, eller vad säger ni? Det har varit väldigt varmt länge. Och det lättar lite grann. Så är det. Jag ska predika idag om vila, om Guds vila, den vila som Gud vill föra oss in i och som han vill att ska vara en del av våra liv. Det är inte bara arbete och slit. Det var någon som sa det en gång, det är slit och släp jämt, det är aldrig annat. Men så har Gud aldrig tänkt. Utan Gud har skapat oss både för arbete och för möda. Men också för vila. Och det står mycket om det i Bibeln. Och vi ska läsa några av de bibelsammanhangen idag. Och vi börjar i första Moseboks andra kapitel. Och vi läser där vers 1-3. Så fullbordades himlen och jorden med hela sin härskara. På sjunde dagen hade Gud fullbordat sitt skapelseverk. Och han vilade på sjunde dagen från hela det verk som han hade gjort. Och Gud välsignade den sjunde dagen och helgade den. För på den dagen vila han från hela sitt verk som han hade skapat och gjort. Så redan i skapelsen så inleds det med att Gud statuerar ett exempel. Att när han var färdig med hela skapelsen, det är så mäktigt hur det står här också, hela sin härskara. Det är liksom hela universum vi pratar om här nu. Ja, det var ju stort nog bara med jorden, eller hur? Eller att få liv på jorden, men här talas det om hela universum. Han är universums herre. Och när han har skapat himmel och jord då, med all sin härskala, all sin härlighet och all sin prakt, så står det att Gud vilar på den sjunde dagen. Han helgar den dagen till att vila. Och när det står helga så betyder ju det att avskilja eller att urskilja eller särskilja. Det är det helga betyder. Det är alltså en dag som är Gud avskilde för vila. Den är till för att vila på. Prisat vare Herren. Så det här är någonting som alltså är viktigt, förstår vi redan från början i Bibeln, för Gud. Och han har skapat människan till sin avbild och vi behöver också vila från vårt arbete. Ibland, från nu till tid och med en regelbundenhet naturligtvis. Och psalm 23, det är ju en av de mest älskade bibelsammanhang och psalmerna som finns i hela världen, tror jag. Och av en väldigt god anledning. Och inledningen är fantastisk när man börjar läsa om och tänker på just detta med vila. En psalm av David, vers 1-3, psalm 23. Herren är min herde, mig ska inget fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro.
Han ger liv åt min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Det första som konstateras här, det är att det är Herren som är vår herde. Och det är en väldigt viktig inledning av den här salmen. Därför att många av oss, vi försöker vara herde åt oss själva. Och bestämma själva allting. I did it my way, sjöng Frank Sinatra, va? Och det finns en sanning i det, att vi alla är olika och att vi gör saker på olika sätt och så vidare. Jag går inte in på det mer. Men om det blir att man styr hela sitt liv och allting som man gör och allt man utgår ifrån, det är egna beslut och aldrig Herrens råd, Herrens väg, Herrens vilja, ja, då kan man inte tillgodogöra sig resten av den här salmen. Utan själva förutsättningen för att den här salmen ska vara att praktisera i ditt och mitt liv, det är den första meningen: Herren är min herde. Amen. Det är jätteviktigt. Och så står det att han är vår herde. Det är väl underbart också. Inte han är min arbetsgivare, eller ännu värre, min slavdrivare är Herren. Nej, Herren är min herde. Prisat vare Herren. Rohi på hebreiska. Han är min herde. Det är någonting helt annat, eller hur? En herde, vad gör en herde? Jo, en herde vallar sina får. En herde tar hand om sina får. Han vårdar om sin flock. Jesus säger, han ger sig ut och letar efter den som har gått vilse och så vidare. Kommer vargen, så är det herden som motar bort vargen ifrån fåren och från flocken och så vidare. Herden har en beskyddande och en omvårdande uppgift om flocken, men inte bara det. Utan herden är den som ser till att fåren också får mat och får någonting att dricka. Han tar hela flocken till olika platser där de kan äta och dricka. Och det kommer vi till alldeles strax. Hela den här bilden av herden, att Herren som herde, är fantastisk. Och jag tror att det beror på att Bibeln vill att vi ska se på Herren på det sättet. Han är en herde. Den gode herden dessutom, eller hur? Så säger Jesus om sig själv. Mig skall inget fattas. Varför då? Jo, därför att Herren är min herde. Så vet jag att han kommer att förse mig med det jag behöver. Det är än en gång, det är inte jag som är herre i mitt liv. Jesus är herre i mitt liv. Han är min herde, det är han som leder mig genom livet. Och därför vet jag att ingenting någonsin kommer att fattas mig. Prisat vare Herren. Underbart, eller hur? Det är fantastiskt. Och sen kommer de här orden: han låter mig vila. Vi stannar där bara en liten stund. Han låter mig vila. Tänk dig en herde, när fåren har ätit och de kanske har druckit, och så går de och lägger sig i skuggan en varm dag och vilar. Det ser ju underbart ut, eller hur? Ni kan se bilden framför er. Tänk er en herde då som håller på med staven där. Och, nej, och ni ska inte vilas. Upp och ät här nu igen. Det finns mer gräs där borta. Så här liksom. Väcker dem, kastar iskallt vatten som ska vakna. Så gör ingen god herde, eller hur? Så gör en slavdrivare, inte en god herde. Han låter mig vila. Och inte på någon dålig plats heller, utan för den platsen som är det absolut bästa som ett får kan tänka sig. Har vi några får här inne? Det är bara jag och du. Fårskallar allihopa. Den absolut mest underbara plats ett får kan tänka sig. Gröna ängar. Friskt gräs i mängder. Det tar aldrig slut, det är bara ängar. Det är liksom i flertal. Det är inte en grön äng och sen är det öken. Nej, gröna ängar. Tänk på att David är i Mellanöstern, han talar om det här. Vilken underbar bild, eller hur? En fantastisk plats. Han låter mig vila, var då? Jo, på den här fantastiska platsen där det finns tillgång på mat. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ. Eller han ger nytt liv åt min själ, som det står här i nya översättningen. Helt underbart. Prisat vare Herren.
Och det här är naturligtvis en bild att det finns en vila i Gud. Det finns en vila i Kristus som vi har fått uppleva, vi som tror på Jesus Kristus. Vi har kommit in, säger Hebreerbrevet bland annat, i trons vila. Prisat vare Herren. Genom frälsningen. Så när vi vilar så får vi vila på gröna ängar, det vill säga med tillgång till mat, Guds ord, till ordet, till Guds närvaron. Vatten där jag finner ro, det är ju en bild på den helige ande, på andens närvaro i våra liv. Så när vi vilar så gör vi det inte från Gud, utan vi vilar med Gud. Halleluja. Han låter dig vila. Låter du dig själv vila? Är min fråga idag. Tillåter du dig själv att vila? Det är en jätteviktig fråga, eller hur? Det kan också vara så att andra människor låter inte dig vila. Utan det är hela tiden saker som pockar på från alla möjliga olika håll. Så att du aldrig får vila. Djävulen, han kommer inte låta dig vila. Utan han vill få dig att hela tiden vara på tå. Att inte kunna slappna av eller lita på Gud. Som verklig vila faktiskt handlar om. Det handlar om att kunna lita på Gud. Att lägga sig i Herrens famn. Och bara veta, jag tillhör Herren. Han leder mig. Han är min herde. Det här kommer att ordna sig. Men Herren, han låter mig vila. Det är ett underbart konstaterande. Och han inte bara låter det, utan han uppmuntrar. Han vill att du och jag ska komma in i vila. Och att vi också under perioder i livet ska kunna vila från arbete. Det är också viktigt. Jag mötte en man en gång på Skärholmens torg. Vi har ju stått där mycket och evangeliserat. Och det här var en person som dök upp var tredje månad ungefär. Och visste hur allt skulle gå till. En sån person. Ja, en del fnissar lite. Det är lättare att lyssna på de som är med varje lördag, va? Hänger ni med? Men det var en sån person. Och han kom och så frågade han, ni står väl hela sommaren nu? Och då sa jag, nej, vi kommer att ha uppehåll några veckor. Djävulen vilar aldrig, sa han då. Nej, men jag följer inte djävulen, sa jag till honom då. Jag följer Herren. Och vart han tyst en sån och sa han, det var bra sagt. Och sen gick han. Men det där kan man få höra ibland, eller hur? För i all vår hängivenhet och iver och kanske nitälskan inför Gud så säger vi liksom att vi är liksom i tjänst året runt, dygnet runt, tills vi dör, va? Hänger ni med? Och det finns en sanning i det. Men det kan också finnas något väldigt nervöst i den inställningen som inte har med Gud att göra överhuvudtaget. Och det kan också finnas ett högmod i den inställningen, det vill säga, om inte jag gör det här nu så går världen förlorad. Men vet du, världens frälsning hänger inte på dig. Ja, vi har alla fått ett uppdrag. Vi ska gå ut, vi ska vittna, eller hur? Det predikar vi mycket om här, det vet ni om. Men du och jag måste lita på Gud. Att när vi vilar, då fortsätter hans verk. Det är långt ovanför oss, hörni. Han som svarar långt mer än vi någonsin kan be eller önska, eller hur? Guds verk är större än var och en av oss. Prisat vare Jesu namn. Han låter mig vila på gröna ängar. En skyddad plats med gott om mat, rikligt med vatten. Prisat vare Herrens namn. Markus 6:31 så säger Jesus så här. Han sa till dem, kom med till en öde plats där ni kan få vara ensamma och vila er lite. Det var så många som kom och gick att de inte ens fick tid att äta. Så här var det för de första lärjungarna och för Jesus ganska ofta. Och Jesu reaktion på det var inte, djävulen sover aldrig. Utan kom. Eller hur? Det är stor skillnad. Kom med till en öde plats där ni kan få vara ensamma och vila lite. Det vill säga, alla människor runt oss ska inte alltid vara med oss.
Idag är det svårt med sociala medier och alla möjliga olika saker. Vi ska uppkoppla det hela tiden och vi ska kontaktbara dygnet runt. Och en del människor som hör av sig blir arga om man inte har svarat om 3 minuter. Men vet du vad? Gud har inte kallat dig att hålla på och svara på precis allting jämt dygnet runt, året runt. Du behöver vara ensam ibland. Därför att då kan Gud tala in i ditt liv. Och jag brukar säga, det vet Karin, min telefon, den följer aldrig med in i förberedelserummet när jag förbereder predikan, till exempel. När jag är ber och är inför Gud, då är min telefon i ett annat rum. Min dator är avstängd. Jag är inte tillgänglig då. Jag är ledsen om någon ringer då, så kommer jag aldrig att svara. För jag är inför Herren. Och det är min kallelse. Om jag börjar slarva med det så har jag inget att säga här på söndagar. Amen. Och vi behöver alla detta. Och Jesus förstod att det här var rent mänskligt också. Lärjungarna var ju trötta. Människor kom från alla håll. Jesus bad för hur många, för tusentals människor. Lärjungarna hjälpte till. Det är klart att någonstans så blev de trötta i all väckelse, eller hur? Och Jesus, han förebrår dem inte, utan han uppmanar dem, kom med till en öde plats där ni kan få vara ensamma och vila er lite. Vi behöver vila ibland, kära vänner. Och gör vi inte det så kommer vi inte orka hela vägen. Förr eller senare slår det tillbaka. Du behöver tid med dina närmsta och du behöver tid med Herren. För det var vad det här handlade om. Det var de närmsta. Det var Jesus och hans 12 lärjungar. De drog sig undan till en öde plats för att vila och äta och samla nya krafter. Och det behöver vi. Såna platser behöver vi hitta om vi ska må bra i livet och om vi ska kunna vara effektiva för Gud också. Vad är det mest effektiva i Guds rike? Jo, det är att följa Guds plan, eller hur? Att vara i hans vilja. Men vi har så rätt för att kämpa på i egen kraft. Vi kommer in på det alldeles strax. Matteus 11, 28-30. Kom till mig, alla ni som arbetar och är tyngda av bördor. Så ska jag ge er mer arbete. Så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig, säger Jesus. Viktigt. För jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. För mitt ok är milt och min börda är lätt. Det här är en nyckel, kära vänner. Kom till mig, alla ni som arbetar och är tyngda av bördor. Jesus kallar på alla som arbetar och som är tyngda av tunga bördor. Han vill ge oss vila och han vill ge oss ro i själen. Och det är ju det vi behöver, eller hur? Vi behöver alla få uppleva det som Tony vittnade om här när han läste sitt inledningsord. Om hur Gud bara tar bort den här irritationen och så. Mot hur det är i samhället och hur människor utnyttjar andra och allt det här som vi läser om och så vidare. Och det kan han göra när man gör som Tony gjorde. Lägger undan telefonen med den här nyheten och det som han lägde och tog fram Bibeln. Det här är ett alldeles utmärkt exempel, Tony. Du visste inte vad jag skulle predika om, men det är som att vi hade förberett det här. Han lägger undan det här mediaflödet som får honom att känna på ett sätt. Och så lyfter han upp sin Bibel och ersätts av frid istället, därför att Gud talar in i hans liv. Det är det jag talar om här idag. Det är bara hos Jesus som vi kan få denna frid och denna vila för själen. Ro i själen. Det är ju helt underbart uttryck. Då ska ni finna ro för era själar. Det vill säga, inte oro längre, utan ro i själen. Mättnad. Lugn i ditt inre. Hos Jesus. Och han talar naturligtvis av arbete och strävsamhet, men han talar också om de här tunga bördorna. Och de flesta tolkar ju det som lagens
hårda krav som ingen klarade av att bära enligt Petrus själv i apostlagärningarna. Det som vi aldrig har klarat av ska vi inte nu lägga på hedningarna också, säger han, på det klassiska apostlamötet. Så när Jesus talar om tunga bördor så handlar det också om lagens krav. Och så säger Jesus, ta istället på er. Ta på er mitt ok och lär av mig. För jag är mild och ödmjuk i hjärtat, då ska ni finna ro för era själar. Och så säger han, för mitt ok är milt och min börda är lätt. När vi talar om ok ibland så tror jag att vi tänker lite fel. För man tänker ok som någonting som, åh vad jobbigt så här. Men ett ok är skapat för att det ska bli lättare att bära de bördor man har. Om du bär två stora hinkar med vatten, jag vet inte om du har gjort det någon gång. Om du har praktiserat hos någon bonde eller något, eller i något annat sammanhang burit stora hinkar med vatten. Och så testar du skillnaden om du lägger ett ok som är gjort för att bära hinkar med vatten. Hur många har testat det här förutom jag? Är det någon mer? Det är några stycken. Oh, många! Vad roligt! Det trodde jag inte. 20 pers. Då vet ni vad jag pratar om. Eller hur? Det är liksom, det är skålat fint så här för nacken och det ligger skönt på axlarna. Och sen är det liksom en krok som hänger ner så här. Så hänger du hinkarna där, så går du så här. Det är en enorm skillnad. Om du förut kunde gå 100 meter med hinkarna så kan du gå en kilometer med det där oket. Därför oket är skapat för att underlätta att bära tunga bördor. Och Jesus, han säger dessutom att hans ok är milt. Och att bördan dessutom är lätt, eller hur? Varför då? Jo, därför att han är uppfyllelsen av samtliga krav i lagen. Har fått sin uppfyllelse i och genom Jesu Kristi försoningsverk på korset. Så när vi tar emot honom i tro så uppfyller vi det som lagen krävde av Guds folk. Prisat vare Herrens namn. Är det här underbart? Eller är det underbart? Det är ett annat ok, kära vänner. Det är ett ok som är milt och en börda som är lätt. När ni förstår det så kommer ni att finna ro i era hjärtan, i era själar, säger Jesus. Halleluja. Jag är inte frälst för att jag är duktig, utan jag försöker göra gott för att jag har blivit frälst, eller hur? Det är stor skillnad. Halleluja. Markus 2 då. Sabbaten. Markus 2, vers 27-28. Sedan sa han till dem, sabbaten skapades för människan och inte människan för sabbaten. Alltså är människosonen herre också över sabbaten. Det här är underbart, eller hur? Fariserna och de skriftlärde hade gjort någonting av sabbaten som Gud aldrig hade tänkt. De kritiserar Jesus för att han botade sjuka under sabbaten. Men Jesus säger, vem av er skulle inte hjälpa er oxe eller kossa som har fastnat någonstans under fast det är sabbat? Ja, det skulle de ha gjort, va? Men bota en sjuk i synagogan, det fick man inte göra, enligt dem. Människors stadgar och inte Guds, säger Jesus. De hade gjort sabbaten till någonting som det aldrig var tänkt. Och så säger Jesus de här förlösande orden. Sabbaten skapades för människan och inte människan för sabbaten. Tänk hur fel det kan bli. De levde ungefär som att allting som de gjorde och liksom allting som kretsade kring det, att vi måste uppfylla sabbaten liksom. Hänger ni med? Det blev något kravfyllt och något otroligt ovilosamt. Och det hade Gud aldrig tänkt. Jag säger inte att alla hade det så, men de skriftlärda och fariseerna undervisade så. Och det är det Jesus kritiserar. Han säger därför att sabbaten, alltså människorna blev inte till för sabbaten. Hallå? Utan den sabbaten blev till för människornas skull. För att ni skulle få vila. För att ni skulle få vara i stillhet inför Gud. Inför Herrens ansikte och inte alltid ha annat. Därför kom sabbaten till för Guds egendomsfolk i Israel, säger Jesus. Människosonen är herre också över sabbaten. Prisat vare Jesu namn. Vi har ett behov av att vila regelbundet. Det är det Bibeln säger.
Och därför menar jag att även om inte vi firar sabbat eller håller sabbat som man kanske ska säga egentligen, så behöver vi ha en vilodag i veckan. Vi behöver ha en dag då vi vilar från arbete. Och jag tror att vi var och en behöver tänka på hur tar jag vara på den dagen och vad innehåller den. Jag tror att de flesta av oss, vi tänker att söndag det är min vilodag. Och då, ni är här nu, ni går i kyrkan, det här är fantastiskt, eller hur? Jag hoppas att ni känner att ni är på gröna ängar och att ni är vid vatten där ni finner ro, att ni blir vederkvickta här därför att Gud verkar och därför anden är utgjuten. Det är min bön. Det är min förhoppning. Det är en väldigt bra dag. Är början på dagen. Om söndagen är din dag då du vilar. Och jag säger igen här att vila handlar inte om att ta ledigt från Gud, utan det handlar om att ta ledigt från arbete och vila med Gud. Stor skillnad. Första Thessalonikerbrevets 5:e kapitel och den 24:e versen. Trofast är han som kallar er. Han ska också utföra sitt verk. Det här är ett av alla många bibelord som talar om att det är Gud som utför sitt verk. Det är Jesus. Jesus säger att han ska bygga sin församling, eller hur? Till exempel, Tony läste i inledningsordet också, förtrösta på Herren, han ska göra det. Vad då? Sitt verk. Bibeln är full av såna här löften och såna här ord som vill påminna oss om att det här är inte mitt verk och det är inte mitt rike. Eller hur? Det är inte min vilja, det är hans verk, det är hans rike, det är hans vilja. Därför är det först och främst beroende av honom, eller hur? Och det är viktigt att ha med sig det när vi vilar. Att inte tänka att det hänger på dig och mig, utan det hänger på Herren. Det är hans verk och han kommer att utföra sitt verk, prisat vare Herrens namn. Psalm 127, vers 1-2. En pilgrimssång av Salomo. Om inte Herren bygger huset, bygger arbetarna förgäves. Om inte Herren vaktar staden, vakar väktaren förgäves. Förgäves går ni tidigt upp och sent till vila, ni som äter mödans bröd. Detsamma ger han sina vänner när de sover. Ja, det är värt ett amen. Det här är fantastiskt, hörni. Om man förstår innebörden av det här. Den här predikan handlar ju inte om att vi ska vara overksamma och liksom sitta och vänta på att något ska hända. Vi är en aktiv församling. Det ska vi fortsätta vara. Men vi måste vila ibland. Det är det den här predikan handlar om. Och när vi vilar tar vi inte ledigt från Gud. Men vi tar ledigt ibland från det arbete som vi utför. Också i Guds rike. Det är viktigt. Vi behöver vila från det också ibland. Och här så skriver Salomo att om inte Herren bygger huset så bygger arbetarna förgäves. Alltså det som vi kan göra i egen kraft får inget värde för evigheten. Utan Herren måste bygga. Det måste vara lätt av Gud. Och så säger han någonting här som alla morgontrötta gillar. Förgäves går ni tidigt upp. Ja, det är ingen idé att gå upp här. Det är inte riktigt det betyder. För det står det inte. Utan det här är ju utifrån att Herren inte är med. Och om Herren inte är med och bygger, då går man upp förgäves tidigt. Det är det står. Elände, tänker någon nu. Det lät väldigt bra innan han tog det där sista. Men det står också om att förgäves går sent till vila. Så det här innefattar både den morgontrötte och den kvällströtte. Eller den morgonpigge och den kvällspigge. Det har alltså inte med det att göra. Det är det Salomo har konstaterat här, så sant. Det har inte med det att göra. Utan det har att göra med om Herren är med i det verk som vi står i eller inte. Och är Herren med, då händer det saker. Och är Herren med, då kommer han att verka också medan vi sover. Det är fantastiskt, eller hur? Har du varit med om det någon gång? Att bara lägga någonting i Herrens händer och säga, Herre, jag har gjort vad jag kan, men jag kan inte göra mer nu. Herre, nu måste du ta över.
Och sen har du sett hur Herren har löst en situation. Jag har varit med om det många gånger. Det är fantastiskt. Detta gör han för sina vänner medan de sover. Är du hans vän? Ja, det är klart du är. Eller? Herren är din herde. Det ska inget fattas. Och när vi vågar lita på Gud så litar vi också på att även när vi sover eller när vi inte är med den där gången där vi tänkte utan vi behövde vila så kommer Herren att göra sitt verk i alla fall. Halleluja. Underbart. Jag har skrivit så här. Bara för att vi vilar ibland så innebär det inte att inget händer. Men ibland så har vi så, för jag menar att det har högmod i sig det här också. Om inte jag, alltså jag måste ju vara med eller jag ska göra. Ibland hör man ju det, ja, det man inte gör själv det blir inte gjort. Har du sagt det någon gång? Det kanske vi alla har sagt i frustration någon gång va? Men det där är en farlig inställning. Gud verkar genom alla. När ni kommer tillsammans har alla någonting att ge, står det. Eller hur? Så det finns lite högmod i det där också om man inte passar sig. Så bara för att vi vilar ibland så innebär det inte att inget händer. Herren verkar både i dig och i sitt rike när du vilar. Halleluja. Underbart. Jag vet inte hur det är hos dig men här framme är det väldigt varmt. Det är så varmt att jag håller på att smälta bort här. Men det är bara ett bibelord kvar nu. Orkar ni det? Härligt. Då är det ändå ska jag vara lite svalare idag men det verkar inte så. Psalm 121 hörni ska vi avsluta med. Psalm 121 vers 4-5. Nej, han som bevarar Israel, han slumrar inte, han sover inte. Herren bevarar dig, Herren är ditt skydd på din högra sida. Det kan ju också finnas någonting nervöst över att släppa saker och ting ibland. Och det är det många barn upplever, sägs det, när de ska gå och lägga sig. Det är därför det är så svårt för barn att somna ibland. Därför att då släpper man kontrollen. Jag vet inte var mamma tar vägen nu när jag somnar. Eller var pappa är någonstans. Det är lite jobbigt det där. När man somnar så är det lite grann det här att man ska skiljas åt. Nu pratar vi om småbarn alltså. Och den känslan kan man förstå, eller hur? Ibland när man är orolig eller om man är rädd. Så då går man ju inte och lägger sig och tycker vad härligt att sova nu, va? Eller hur? Utan då ligger man lite så här och... Nej, inte du. Och man kan vara nervös och man kan vara orolig och det går ofta ut över sömnen, eller hur? Vi får ofta problem med sömnen ganska snabbt om allt inte står rätt till i livet. Och så ligger man på spänn. Och det är som att kroppen liksom är vaken för att jag måste ha koll på vad som händer omkring mig. Det behöver man ju egentligen oftast inte, men man kan inte komma till ro. Och då är det så härligt tycker jag att läsa Psalm 121. Nej, han som bevarar Israel, han slumrar inte, han sover inte, han vakar, han bevarar dig. Herren är ditt skydd på din högra sida, han vakar över dig, stod det tidigare i gamla översättningen. Herren somnar eller slumrar aldrig. Och därför kan du och jag sova tryggt. När vi lägger oss på kvällen så vet vi det. Att jag kan somna nu här. Jag ligger i min säng och jag ligger på min kudde. Och jag säger, Herre, mitt liv är i dina händer. Jag lämnar allt. Jag kan inte göra någonting mer nu. Nu måste jag sova. Jag vet att du vakar över mig. Jag behöver inte hålla mig vaken och hålla koll på vad som händer runt omkring. För Herren är min herde. Och Herren, han slumrar aldrig. Han sover aldrig. Jag älskar att det står där att han slumrar aldrig heller. Det är ju underbart. Eller hur? Det innebär ju att han blir aldrig ovaksam. Liksom så här att han slumrar lite som en sån här dålig vakt som ofta kan, när det ska vara lite roligt i filmer så är såna här ordningsvakter som sitter i någon kur va? De kanske sover ibland eller hur? Lite grann slumrar på sin post så att den som ska smyga in ändå kan komma förbi. Det där har du sett någon gång, eller hur? Det är ju lite roligt va? Men Gud är inte sån. Han somnar aldrig, han slumrar inte heller, han nickar inte till så här lite. Utan han har full koll på dig och mig. Han vakar över dig och mig och därför kan vi sova i trygghet.
Det är som att mamma och pappa sitter vid sängen vakna hela natten. Den känslan. För ett litet barn. Tack och lov så behöver vi inte göra det. De flesta av oss. Men vi har fått sitta länge ibland. Eller hur, Karin? Alla barn är olika, men vissa nätter är jobbigare än andra. Vi har haft lite roliga nätter här nu ett tag. Och då vet man att man lever. Men tänk att det är så att när barnen vaknar och grinar och kanske har drömt någonting, så räcker det med att mamma eller pappa kommer in och sätter sig på sängkanten och säger att allt är bra. Så är allt bra. Det är väl underbart. Det är fantastiskt. Och Gud, han sitter på din sängkant hela nätterna. Bildligt talat. Han vakar över dig. Och därför kan du sova lugnt. Du kan sova i frid. När jag går och lägger mig så ska jag somna i frid, står det i Ordspråksbokens 3:e kapitel. Herren, han slumrar inte och han sover inte. Och därför så kan vi vila i trygghet. Han bevarar dig, han bevarar sitt folk. Mycket mer skulle man kunna säga om det här, men jag stannar där. Vi behöver vila. Vi behöver vara lediga ibland. Inte från Gud, men från arbete. För att fungera på allra bästa sätt och som Gud har tänkt. Låt dig själv vila. Och ta inte ledigt från Gud om du är på semester. Utan ta ledigt från arbete. Var med Herren. Umgås med nära och kära och låt krafterna, vederkvickelsen, komma till dig. Så att krafterna återvänder och du kan fortsätta att tjäna Herren många år till. Amen. Herre, vi tackar dig och vi prisar dig för att du vill ge oss vila, Herre. Det är bara du som kan ge den verkliga vilan, Herre. Och när vi kommer till dig så vill du ge oss vila, Herre. Du vill ge oss ro för själen, Herre, och det behöver vi i den tid som vi lever i. Så behöver vi det som aldrig förr, Herre Jesus. Där så mycket är oroligt omkring oss, Herre. Mycket är ovisst, Herre. Men hos dig får vi ro, hos dig får vi vila, Herre. Jag tackar dig för att var och en av oss, vi kan få vila i dig, Herre Jesus. Också när vi arbetar, Herre, så kan vi få ha en vila i vårt inre, Herre Jesus. Vi behöver inte stressa, även om vi arbetar mycket, Herre, så kan vi ändå ha en vila i vårt inre därför att vi tillhör dig, Herre. Och jag tackar dig också för att du ger oss tider och stunder då vi får vara avskilda ifrån det vanliga arbetet och den vanliga vardagen, Herre, och vila upp oss, Herre. Och jag tackar dig, Herre, för att sommaren ofta är en sån period, Herre, när vi får vila lite, Herre. Och inte vara precis mitt i allt det som vi är i övrigt i året, Herre Jesus. Och jag ber, Herre, att den här sommaren ska få bli en underbar sommar, Herre. Att det ska bli en härlig sommar fylld av vederkvickelse och vila och ro i våra själar, Herre. Därför att vi tillhör dig, Jesus. Herre, jag tackar dig och prisar dig för att den här ron och friden, den är oberoende av omständigheterna, Herre. Vi kan finna din vila, Herre Jesus, och vara fria, Herre. Jag tackar dig för det, Herre Jesus, som jag hörde en person som satt i fängelse som hade blivit frälst, härligt frälst av nåd. Och han var inspärrad och så sa han till en person som intervjuade honom att jag är friare än vad du är. Jag är inlåst varje dag, men jag är fri i min själ. Herren har satt mig fri. Och därför är jag friare än människor som vandrar omkring ute i samhället. Jag är fri från synd. Jag är fri från min oro. Jag är fri från all min vrede och allt som plågade mitt liv. Allt har Herren gjort mig fri ifrån. Och jag tackar dig, Herre. Jag tror att det är ett tilltal till någon idag, Herre. Just detta citat, Herre. Tack för att det finns frihet, Herre Jesus. Oavsett hur omständigheterna ser ut, Herre, så finns det vila och det finns ro, Herre. Och jag tackar dig för att du är aktiv, Herre. Du verkar, Herre. Du verkar ständigt. Vi prisar och vi ärar dig, Herre. Tack att du utför ditt verk. Om vi är med och jobbar eller om vi vilar och sover till och med, Herre, så pågår ditt verk hela tiden. Vi tackar dig och prisar dig för det.
Herre, vi lägger resten av den här gudstjänsten nu och dagen i dina välsignade händer. Kom och gör det som du vill i våra hjärtan. I Jesu namn vi ber. Amen.